Hej, välkomna till min ateljé här i Vaxholm. Jag vill presentera juni månads målning som heter Min familj. Snart är midsommar och då är det ofta så att vi träffas med familjen och firar den högtiden tillsammans. Och jag tänkte att då kunde den här målningen passa. Min familj heter den och är som ett firande av det. Liksom alla de som står bakom oss och stöttar oss i våra liv och de som är oss nära och viktiga. Och jag tänker mig här att mittersta trädet är vi eller ett barn. Och sen har vi den här fantastiska infrastrukturen med folk omkring oss som gör livet fungerande och fantastiskt för oss. Så min familj är liksom som ett människoporträtt fast i natur, i trädform kan man säga. Och ja, jag upptäckte lite nya effekter här och hade väldigt roligt med den. Så där finns strukturer, där finns lite bubblor, där finns lite favoritfärger i turkost och sånt här. Och mest av allt så uppskattar jag själv djupet i hur den blev. Liksom. Att det känns som att det är verkligen ljuset där bakom som trädde fram fast vår huvudperson. Trädet i mitten är det som är starkast. Ja. Min familj ser ut så här och jag önskar er en jättefin midsommar och ha en underbar sommar så ses vi snart igen. Hejdå!